is jouw paramei. Want jouw paramei, hij stopt. Stop, hey. Ja, van mee. Oh. Ska vi gå bort på andra sidan istället? Nej, nej. Ja, vi går bort på andra sidan. Nej, nej, nej. För här är ingen här ju. Ja, titta, där kommer ju de ju. Titta! Titta! Quack, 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 quack. Där kommer de. Ja. Titta. Titta. Där kommer de ju. Här, TV. Jag ger dem den. Kan du ha den? Den där. Sen måste jag ta i handen. Den där. Ja. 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 Vågar inte du där bak? Ja. Ja. Jag ska ge dem den. Kan du ha den? Den där. Sen. Hopp, det kan inte. Hej, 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 så. Så, först tar vi den här. Det var mycket. Hej. Lite mycket. Titta, kommer man, vi äter mycket. Ja. Stanna här. Nu stanna här. Ja, nu tar vi luften sen spelar fotboll. De är rent tokiga. Ja, nu tar vi henne. Ja, vad det bra. Ja. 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 Ja, det är luft. Jag spelar fotboll. Titta. Det var bor vi? Där. Jag ser att kommer Ville här nu. Ja, men vad är detta? Ser du, Tove? Va? Vad är det?
Är det munt då? Så. Vad ska det vara, monster eller? Ja. Där. Ja, då tvättar vi den. Det blir regn.